Na jag sag lagorna uppsluka mitt hus var det in de jag kunde tanka par att springa till minnet sann. Efter att minnet man dog for tre och sedan var ethan alt jag heid kvar. Jag heid aldrig kunnat förestalla mig den nat ten starend vid minnet sons då med en genomblott resvarska och askar I harret. Jag skull hora orden som skull krossa mitt harta for alltid. Mamma. Lauren Sager. Du kan inte stanna här. Tiden verkade stanna. Regnet fortsatt att falla par mina axlar, men jag kunde inte konna det langa. Minnet son. Den jag var upp med hela natten när han när han hed feber. Den jag lugnade gina mardrömmar. Stängde dörren för mig just det jag behövt honom som mest. Varför inte, Ethan? Mitt hus brann. Jag har en genstans att ta vägen. Lauren dock upp bakom honom med det där falska lindet jag kunde allt för väl. I arital hed han latsats vara artig par familjemiddagarna. Men idag hed mars ken fallit. Tina, snälla forster. Vi har för många ansvarsområden. Vi kan inte ta hand om dig just ännu. Ta hand om mig. Som om jag var en border, ett hinder, som om de 35 jag uppfostrat den där pojken inte betydde någonting. Men för att berätta har jag hamnat där med 6 gånger tillbaka. 6 månader tidigare verkade allt bra. Söndagar var heliga familjediga. Jag kom klockan 2 par eftermiddagen med minnet berömda tres lätches tarta methan hed alskat sedan han var liten. Bordet var dukat med vita taurika kantad med blå blommor som Lauren hed vårt ut till bröllopet. Jag gillade dem inte. Men jag lad mig att leva med det Lauren halsade mig alltid med en iskol koses par kinden. Hedge mamma. Du har. Men hennes ögon så något annat. Att jag inte hård hemma I huset som gang varit minnet söndagsfristad. Ethan kramad mig med samma bekanta varm. Men par sistone hed något förandrats. Kramarna var korta, lindina med patvingade. Varje gang jag började berätta om minnet vecka hittade Lauren igen jag sagt för att avbryta. Älskling, kan du hjälpa mig I kokit? Eller var? Ethan, din mamma pratar mycket. Jag tror att han light förvirrad par sistone. Förvirrad. Det ordet började dyka upp mer I des samtal. Lauren anvand det som subtil nivak skar upp minnet vardiget I små bitar. Ingen verkade markade jag bord har insett när han började kommentera mitt hus. Tycker du inte att där förstått för diggen sam? De där trapporna farliga. Tanko du ramlar I din ålder. Han sa det med sedan fullskoro. Det fick mig nästan att skratta. Men Ethan nickade som om han var en från lakare. Mitt hem, platsen där jag uppfostrade minnet son, gratt över minnet man och byggde 40 av mitt liv, var I Laurens ögon bara ett hinder I vägen för hennes planer. Sista söndagen för branden hand något konstigt. Jag kom som vanligt, men Lauren hade en gast. En kvinna I 40-årsåldern, blond med ett perfekt lind, satt I minnet vanliga stol. Tina, ditta har Megan, var fastighetsmäklare. Jag berättade för henne om din situation. Vilken situation? Megan strakt fram handen med ett professionellt lind. Lauren Sager att du fundra par att salga ditt hus. Valdikt förnuftigt. I din ålder skall ett minda stol vara sakrare. Jag stirrade par Lauren, chockad. Jag sa aldrig att jag vill salga mitt hus. Lauren gav ifrån sig det där nervösa skrattet han vand när han I jog. Mamma, gjorde du det? Har du glömt? Förra veckan oroade du dig för underhåll och Logna. Alla logna. Men Ethan nickade som mitt minnet var något annat än en gammal trasa. Den kvällen lämnade jag minnet sons hus med en kanut I Megan. När jag kord hem kunde jag inte sluta tanka på hur Lauren pratade mig som jag inte var där. Som jag var ett barn som behövt andra för att bestämma åt henne. När jag kom hem gjorde jag en kopp kamomillte och satt mig I minnet favorite fatalj. Samma plats där jag hade med Ethan. Last centals godnattsaga och plainrat via fodelsidag och jul för att gora minnet familj lycklig. Doften av blommor från minnet tradgard drev in genom det öppna fönstret. Allt var på sin plats.
Familjefoten par spiselkransen, bekerna jag heid samlat under aren, filten jag stickade för vinten. Hela mitt liv var inneslutet inom dessa väggar, men Lauren vill att jag skull salja dit så en gammal mobil. Några grinningen vaknade jag till av lukten av rock. Den var så stark att den riktade upp mig. Först jag att jag drömde. I en av de konstiga dramana jag hed half sedan jag var anka. Men när jag öppnade ögonen dansade ett orange just par vagana som awful I ansiktet. Jag hoppade upp. Mitt harta hamrade. Hallen var tjock av gra rock som brandy I mina ögon och hals. Lagorna kom nerifrån, vardagsrummet, där jag bara tidigare hed druckit te och tankt par Laurens logna. Jag rusade till garderoben och drog ut resvasken jag hed använt par minut smekmanad. Mina händer skakade när jag stoppade in det nödvändigast. Några foton, viktiga dokument, vilka kläder jag kunde få tag på. Roken blev tartare, mörkförvande. Jag höll fast vid ledstangen och hostade. Terrorstramade från rock eller fort vivlen. Jag kunde inte avgåra. Vardagsrummet, koket, allt förvandlades till aska. 40 av minnen forsvann par några minuter. Jag staplade ut par gaten precis när brandmannen anland. Jag stod barfota par den kalla trottoaren och sag lagorna fortara hela mitt liv. Grannarna kom med filter och vanliga ord, men jag kunde bara tanka par i en sak. Jag var tvungen att komma till minut sann. Helen, minut livslanga grann, lämnade ut mig hennes bell efter att brandmannen var klara. Tina, är du säker? Lät mig kora dig. Han var snål, sa som riktiga vänner är. Det är okej. När Ethan valvet de kommer han att oroa sig jag mest vara med honom. Så naiv jag var. Jag trodde att minut sann skull öppna sina armar. Att Lauren skull forsta att det var i en situation. Att familjen står tillsammans I svara tider. Men minut svardotter hed andra planer. Jag kom fram till dess hus runt 22.00. Lamporna var tända. TV en mumlade därin. Jag ringde par dörren, höll I resvasken, fortfarande genomblott av brandslangen. Ethan öppnade dörren, men hans ansiktsuttryck var inte vad jag förväntade mig. Mamma, vad går du har sent? Mitt hus brannar. Jag har en genstans att sova. Lauren dök upp omedelbart. Som om hon hade väntat precis bakom dörren. Hon bar en rosa sidenattlina alldeles för tjusig för hemmabruk. Hennes hår perfekt uppsatt som om hon inte alls hade förberett sig för sängen. Bränd. Hur hände det? Hennes ton var konstig. Ingen genuin överraskning. Ingen chock som folk får när de hör talas om en tragedi. Jag vet inte. Jag vaknade av röklukt och första våningen stod i lågor. Lauren och Utan utbytte en blick. Jag förstod inte då. Nu vet jag att det var blicken från människor som delar en hemlighet, men jag kan stanna här i natt, eller hur? Imorgon ska jag hitta ett hotell och ta hand om försäkringen. Det var då Lauren fällde orden som knäckte mig. Tina, snälla förstå. Vi har våra egna ansvar. Vi kan inte ta hand om det just nu. Utan sa ingenting. Min son, pojken som lyfts upp i mina armar, stod stilla medan hans förstängde dörren för mig i det värsta ögonblicket i mitt liv. Bara för ikväll, son. Mitt hus är helt borta. Du vet hur det är, mamma. Lauren är mycket stressad på jobbet. Kanske du kan ringa en vän eller hitta ett hotell. Ett hotell? Mitt eget barn som säger åt mig att ta ett hotell istället för att erbjuda soffan. Lauren låg bakom honom, leendet från någon som just vunnit en hand. Dessutom, Tina, kanske det här är ett tecken. Dags för lite förändringar. I din ålder, att bo ensam i ett så stort hus. Det är inte ideal. Ett tecken. Som om branden som förstörde mitt hem var en välsignelse i förklädnad. Som om att förlora allt var precis vad jag behövde. Jag stod i det nu kraftiga regnet och såg dörren stängas. Jag hörde låset klicka som om min son låser mig ute ur sitt liv. Regnet blötläggde mina kläder, mitt hår, min resväska. Men inuti dränktes något djupare. Min tro på familjen, min tro på villkorslös kärlek, min övertygelse om att blod alltid är tjockare än vatten. Jag gick tillbaka till Helens bil och satte mig ner utan att starta motorn.
Jag behövde tänka för att förstå vad som just hade hänt. Mitt hus hade brunnit, det var tydligt. Men det fanns något annat. Sättet Lauren reagerade på, den där blicken hon delade med Utan. Jag minns söndagen innan Lauren pratade med en mäklare om att sälja mitt hus, påstod att jag hade uttryckt oro jag aldrig hade uttryckt, planerade min framtid utan att fråga mig. En hemsk idé började gro. Jag försökte stöta bort den, men den växte som ett giftigt frö. Tänk om branden inte var en olycka. Den natten sov jag i Helens bil, parkerad utanför ett hotell jag inte hade råd med. Varje gång jag stängde med mina ögon såg jag lågor slicka vardagsrummet och Laurens ansikte när jag berättade om branden. Ingen överraskning, bara tillfredsställelse. 6:00 på morgonen fann Helen mig huttrande. Herregud, Tina, varför är du fortfarande här? Jag trodde att du bodde hos Utan i natt. Jag var inte modig nog att berätta hela sanningen. För förödmjukande att erkänna att min egen son hade stängt dörren för mig. Laurens under stor press. Jag ville inte vara en börda. Helen tog mig hem och gjorde en kopp kaffe med mjölk åt mig, precis som min mamma brukade göra när jag var barn och hade mardrömmar. Den här mardrömmen var verklig och det fanns ingen möjlighet att vakna upp ur den. Stanna så länge du behöver, sa Helen, 68 år gammal, min närmaste granne, när hon räckte mig en ren handduk. Mika sa kasa. Men jag visste att jag inte kunde missbruka hennes vänlighet. Helen var änka som jag, levde på sin pension och bar redan tillräckligt med sina egna problem. Efter frukost ringde jag försäkringsbolaget. Samtalet kändes som slag efter slag. Agenten förklarade med påtvingat tålamod att de behövde utredningar, en bedömning av olycksplatsen och en mängd dokument, varav de flesta förmodligen hade brunnit ner i branden. Fröken Tina, den här processen tar tid. Det kunde ta månader innan några utbetalningar gjordes. Månader. Jag hade inga månader. Mina besparingar skulle knappt räcka i några veckor om jag bara såg varenda dollar. Den eftermiddagen bestämde jag mig för att gå tillbaka till det som var kvar av mitt hus. Jag behövde sålla igenom spillrorna för att se om något viktigt kunde räddas. Men när jag kom fram, frös en syn mitt blod till is. Lauren, 34 år gammal, var där. Hon stod framför det som var kvar av mitt hem och pratade i telefon. Hon bar jeans och en vit blus som om det vore en vanlig dag, som om hon inte gick över askan av mitt liv. Jag gömde mig bakom Helens bil och försökte lyssna. Ja, den brann ner helt. Nej, hon mår bra, men hon kan uppenbarligen inte fortsätta leva ensam. Precis. Nu måste hon göra smartare val för sin framtid. Mitt hjärta bultade så hårt att jag var rädd att Lauren skulle höra det. Hon fortsatte prata och varje ord var som en spik som förseglade kistan av min värdighet. Försäkringen kommer att ta månader och hon har ingenstans att bo. Hon måste sälja tomten snabbt till varje pris. Ja, jag kan hantera pappersarbetet. Utan, 48 år gammal, är trots allt hennes enda son. Jag kunde inte andas. Lauren planerade att sälja min mark. Hon pratade om min framtid som om jag inte längre hade något att säga till om i mitt eget liv. Efter att hon lagt på gick Lauren genom spillrorna med ett uttryck jag aldrig sett i hennes ansikte förut. Inte sorg eller medkänsla, utan triumf. Hon såg ut som någon som just vunnit på lotto. Hon klev in i det som brukade vara min ljusa trädgård, knuffade till några förkolnade tegelstenar med tån, drog sedan fram sin telefon och tog en mängd foton. För vad? För att katalogisera min tragedi och förmedla den till en agent. Jag väntade tills hon gick innan jag vågade kliva in. Röklukten var fortfarande skarp, men det fanns något annat, en konstig kemisk lukt, onaturlig. Jag gick till där köket hade varit. Kylskåpet var en smältslant. Spisen en förvriden metallklump. På golvet nära där frukostbordet brukade. Det som skulle vara var glasskärvor, inte fönsterglas, tjockt grönaktigt glas. Jag kände genast igen bitar av en flaska förtunningsmedel, lösningsmedel för att rengöra penslar. Förr i tiden när min man målade då och då använde han förtunningsmedel, men det hade aldrig funnits den typen av kemikalier i mitt kök. Någon hade varit i mitt hus den natten. Någon hade lämnat den där förtunningsflaskan. Och någon hade medvetet startat branden som förstörde mitt liv. Jag lade glasskärvan i en ren påse och nästa morgon överlämnade den till utredaren för att försegla den som bevis. Det bevisade att allt hade iscensatts. Mitt hus hade inte brunnit av misstag. Någon tänt eld på det. Men vem och varför?
Bitarna klickade ihop i mitt huvud som en skräckfilm. Lauren hade tillbringat månader med att tjata om huset. Lauren sa att det var för stort för mig. Lauren tog med sig en mäklare utan att fråga mig. Lauren spann historier om att jag var glömsk och förvirrad för att beröva mig beslutsfattandet. Och nu stod Lauren mitt i min aska och planerade att sälja marken. Allt var en plan. Knacka ut mig. Ta min självständighet. Tvinga mig att vara beroende av dem. När de inte gjorde det, om de agerade tillräckligt snabbt brände de ner huset för att få mig att gå i ett hörn. Min son och hans fru tände tändstickan för att få mig att sälja marken, sälja den billigt och slita med ingenting. Jag sjönk ner bland de krossade tegelstenarna och för första gången på 3 dagar grät jag. Jag grät för huset, för minnena, för bilderna som var borta för alltid. Men mest av allt grät jag för mitt livs största svek. Utan, den jag bar och uppfostrade, hade varit medskyldig. När tårarna rann uppstod något annat inom mig, inte sorg, utan kall beräkning. Det var ilska, och jag insåg att ilska, väl använd, kan vara det starkaste bränslet i världen. Den väckte mig klockan 4:00. Inte den heta, frenetiska ilskan från igår, utan en kall, metodisk ilska som gav en klarhet jag inte känt på flera år. Jag gled ner från helens soffa och satte mig i köket med en kopp te. Jag behövde tänka. Jag behövde en plan. Lauren och Utan trodde att de hade slagit omkull mig, att jag var en hjälplös gammal kvinna, utan pengar, utan alternativ. De hade fel. Jag hade fortfarande ett kort som de inte kände till om en hemlighet jag hade hållit i åratal eftersom min man brukade säga, i livet behöver man ett S i rockärmen. Edvard, 70 år gammal. Jag hade inte pratat med honom på 5 år, men jag visste att han fortfarande bodde i samma stad. Edvard hade varit min chef i 15 år på en revisionsbyrå innan jag gifte mig. Han var inte bara en överordnad, han var en mentor, en vän och kanske något mer. Men vi valde båda att vara ordentliga och hålla avstånd. När min man dog kom Edvard till begravningen, gav mig sitt personliga kort och sa med den där stadiga, tröstande rösten. Tina, om du någonsin behöver någonting alls, ring mig. Hur länge det än har gått ringde jag aldrig. Stolthet stoppade mig. Men nu, när jag satt i någon annans kök i gryningen och tänkte på min egen familjs svek, betydde stolthet mindre än överlevnad. När Helen vaknade klockan 8:00 hade jag redan en plan. Helen, jag behöver en stor tjänst. Vad du än behöver, jag är här. Jag vill att du ringer Utan och säger att jag mår väldigt dåligt, har gråtit hela natten. Tror du att jag är i chock från branden? Helen tittade oroligt på mig. Är du säker på att du är okej? Om det behövs kan vi träffa en läkare. Jag mår bra. Bättre än jag har varit på flera år, faktiskt. Men jag behöver att Lauren och Utan ska tro att jag är trasig och desperat. Kan du göra det? Helen nickade, även om förvirring fortfarande flimrade i hennes ögon. Hon litade på mig, som hon alltid hade gjort. Medan Helen ringde förberedde jag mig för det viktigaste telefonsamtalet i mitt liv. Jag grävde i min väska efter lappen med Edvards nummer från för flera år sedan. Mina fingrar darrade när jag ringde, inte av rädsla, utan av förväntan. Telefonen ringde 3 gånger innan någon svarade. Hallå! Hans röst var precis som jag mindes den, låg, lugn, med ett lätt utländskt ljud som aldrig helt hade försvunnit. Edvard, det är Tina. Det blev en kort tystnad i andra änden, en behaglig paus, som om någon leende förvånat. Tina, efter alla dessa år, mår du bra? Jag har hört det bättre. Edvard, jag behöver träffa dig snarast. Självklart. Var skulle du vilja träffas? En kortfattad fråga. Ingen varför. Inget krav på förklaringar. Det är därför Edvard alltid har varit speciell i mitt liv. Bestämde mig på ett lugnt café i centrum. Jag fräschade upp mig lite och Helen kom tillbaka med en konstig blick. Tina, jag pratade med Utan. Jag sa till honom att du behöver familjestöd. Han sa att Lauren redan har pratat med en psykolog att äldre människor ofta reagerar så här efter trauman och att det är bäst att låta dig bearbeta dig själv i några dagar. Om det är en nödsituation, ring. Men för tillfället, stör dem inte eftersom Lauren hjälper dig med försäkringspappersarbetet. Lauren hjälper mig med försäkringen. Hon stod mitt i min aska och pratade om att sälja min mark utan min tillåtelse. Jag kramade Helens hand. Tack, du är en sann vän. Caféet var nästan tomt när jag kom fram.
Edvard satt vid ett bord bakom och läste tidningen. När han såg mig reste han sig genast. Fortfarande den gentleman jag mindes, fast nu var hans hår snävvitt och linjerna runt ögonen djupare. Han kramade mig som om vi hade setts förra veckan. Du ser bra ut, Tina. Jag visste att det var artighet. Efter 3 nätters surfande och brottning med svek måste jag ha sett hemsk ut. Men Edvard hade alltid varit en gentleman. Vi beställde kaffe. Han väntade tålmodigt på att jag skulle börja, utan att pressa på, utan att ge mig tid att hitta orden. Edvard, mitt hus brann ner för 3 dagar sedan. Han rynkade pannan. Jag är så ledsen. Är du skadad? Har du någonstans att bo? Fysiskt mår jag bra, men det finns mer. Jag tror att branden inte var en olycka. Jag berättade allt för honom. Lorens tips om huset, hur hon tog med sig en agent, den förvirrade berättelsen om fabricerade, brandnatten och Utan som smällde igen dörren i sin mammas ansikte, de tunnare glasskärvorna jag plockade ur askan. Edvard lyssnade utan att avbryta, en sorts fokuserad uppmärksamhet som få män kan ge. När jag var klar var han tyst. En stund. Tina, är du säker? Absolut. Då måste vi agera snabbt och klokt, sa han. Vi måste inte, du måste. Efter 5 år utan att ha setts mig, ett telefonsamtal och Edvard stod vid min sida utan en fråga. Vad är planen? Frågade jag. För det första, bevis. För det andra, ditt skydd. För det tredje, att säkra din framtid så att du aldrig mer är beroende av människor som inte förtjänar dig. Edvard drog fram sin telefon och började ringa. Inom 20 minuter hade han nått en privatdetektiv, en bedrägeriadvokat och en rättsmedicinsk revisor. Vi gör det här enligt boken, sa han, steg för steg, så att sanningen själv tvingar dem att betala priset. Edvard, det här måste kosta mycket pengar. Jag kan inte. Jag hann inte avsluta innan han försiktigt lade sin hand över min. För 5 år sedan när din man dog ville jag hjälpa till men visste att du inte skulle acceptera det. Nu ger du mig chansen att göra det jag alltid velat, ta hand om dig. Hans ord berörde mig djupare än jag förväntade mig. Edvard såg mig inte som en börda eller en plikt. Han såg den kapabla, klarsynta kvinna jag alltid varit, bara i behov av en allierad för en ojämn kamp. En sak till, Tina, jag måste säga det. Han tvekade, fortsatte sedan, lugn som en bekännelse som hållit i ett decennium. Alla dessa år har jag aldrig slutat tänka på dig, inte gripit tag i, inte utnyttjat min svaghet, bara den enkla sanningen om en man som hade tiglat sina känslor av respekt. Edvard, började jag, men han vinkade försiktigt åt mig att sluta. Du behöver inte säga någonting nu. Du behöver bara veta att du inte är ensam och du behöver aldrig vara ensam om du inte vill vara det. Den eftermiddagen tog Edvard mig hem till sig. Det var inte en prålig herrgård, men den utstrålade framgång. Prydligt uppställda böcker, gröna växter i varje fönster, ett lugnt utrymme motsatsen till mitt inre kaos. Du har ett rum här så länge du behöver. Och det här är inte välgörenhet, Tina. Det här är vänskap. Människor som bryr sig om varandra lyfter upp varandra. Den natten, för första gången på flera dagar, sov jag djupt, inte för att mina problem hade försvunnit, utan för att jag äntligen hade en plan och någon att lita på. Nästa morgon började den hemliga utredningen. Ralf, en privatdetektiv i 50-årsåldern som hade arbetat för försäkringsbolag i årtionden, öppnade sin anteckningsbok. Bara affärer. Fröken Tina, jag behöver det att återge allt från början med detaljer, datum, tider, vem som var närvarande, exakta ord i 3 timmar. Han frågade saker jag aldrig skulle ha tänkt på. Vem annan visste att du bodde ensam? Har Loren nycklar till ditt hem? Har någon varit inne nyligen när du var ute? Har Utan ekonomiska problem? Den sista frågan fick mig att stelna. Utan hade aldrig bett om att låna pengar av mig, men i månader hade Loren antytt. Om vi bara kunde göra om shaket, men du vet hur det är. Utan arbetar så hårt och pengarna räcker fortfarande inte. Jag suckade. Jag tror att de har problem. Loren vill alltid ha mer än de har. Ralf nickade. Så, det finns ett motiv nu. Vi behöver möjlighet och metod. Edvard, som hade lyssnat, tog till orda. Vad behöver vi för att bevisa mordbrand? Ralf svarade,
Be brandkåren om en kompletterande utredning och håll ögonen på låren åt Utan för att se vad de gör när de tror att de har vunnit. Medan Ralf skötte den officiella procedurerna fokuserade Edvard och jag på den mest känsliga delen, att få låren och Utan att tro att jag var precis där de ville ha mig, kollapsad och desperat. Jag bad Helen ringa Utan. Berätta för honom att jag mår väldigt dåligt, grät hela natten. Förmodligen måste jag åka till ett vårdhem eftersom jag inte har pengar att hyra en hederlig lägenhet. Va, Tina? Varför vill du att jag ska säga det? Helen oroade sig. För att jag behöver att de ska tro att jag är trasig. Lita på mig. Knepet fungerade bättre än jag förväntade mig. Den eftermiddagen ringde Utan. Han hade undvikit mig i flera dagar. Mamma, Helen säger, du är i dåligt skick. Låren och jag pratade. Vi kan hjälpa till. Jag öste all den falska förtvivlan i min röst. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har inte pengar att hyra en lägenhet. Försäkringen kommer att ta månader. Lugn ner dig, mamma. Låren hittade en lösning. Det finns ett väldigt fint ställe, ett äldreboende, sjuksköterskor, aktiviteter, allt organiserat, ett vårdhem. Låren ville låsa in mig i ett kontrollerat paradis som min mark. Det skulle ta hand om det efteråt. Grabben, jag vill inte åka dit. Jag vill bygga om mitt hus. Utan mjuknade upp sin ton, men hans ord var kalla. Var realistisk, mamma. I din ålder kan du inte bo ensam längre. Att bygga om kostar en förmögenhet, och du har det inte. Som om han kände till min ekonomi. Ut och in, som om han och Låren hade tittat in i hans mammas konton. Låren säger att hon kan hantera allt pappersarbete, sälja marken, hantera försäkringar, hitta den bästa anläggningen för dig. Låren som hanterar hela mitt liv, säljer min mark, väljer var jag ska tillbringa resten av mina dagar. Låt mig tacka Utan. Visst, prata med Låren imorgon. Hon har massor av idéer som kan hjälpa dig. Efter att jag lagt på såg jag Edvard mitt emot mig, hans ansikte fyllt av avsky. Du har hört nog, Tina. Din son och hans fru gjorde inte bara bränna ner ditt hus. De planerar att ta allt från dig och låsa in dig så att du inte kan stoppa dem. Den kvällen satt vi i Edvards trädgård med en flaska vin. Jag hade inte känt mig så här lugn och i kontroll över mitt liv på länge. Edvard, varför hjälper du mig egentligen? Han tittade upp mot stadens spräckliga himmel. När vi arbetade tillsammans beundrade jag ditt sinne, din uthållighet och din vänlighet. Jag tyckte att du gifte dig med rätt man, någon som skulle värdesätta de sakerna. När du blev änka gjorde det ont att se dig så ensam, och nu står jag inte ut med att din familj utnyttjar den vänligheten. Han kramade min hand i mörkret. Jag är 70. Jag byggde ett företag, har mer pengar än jag kan spendera, men jag gifte mig aldrig. Vet du varför? Jag nickade lätt, även om svaret var tydligt. För jag har aldrig träffat någon som fått mig att känna det du fick mig att känna då. Nu ger edet mig en andra chans. Hans ord gav värme och något starkare. Beslutsamhet. Låren och Utan hade fel i grunden. De trodde att jag var en hjälplös gammal kvinna, utan pengar, utan alternativ. De skulle snart få veta att de valt fel person. Mötet med Låren ägde rum nästa dag på ett café nära det gamla kvarteret. Jag kom tidigt, inte av otålighet, utan för att observera henne när hon trodde att hon hade alla korten. Låren körde upp i en helt ny bil, klart dyrare än Utans lön. Hon bar en tjock pärm, det välbekanta falska leendet på läpparna, en skräddarsydd svart klänning, förmodligen för att se ordentlig och pålitlig ut, som en svärdotter som tar hand om sin svärmor. Tina, du ser bättre ut, sa hon och satte sig ner. Helen sa att du var i dåligt skick. Jag svarade med exakt den trötthet hon förväntade sig. Vissa dagar är bättre, vissa är sämre. Låren öppnade pärmen med raska presentationsliknande rörelser. Inuti fanns dokument, foton från det nedbrunna huset, broschyrer för äldreboenden, och det som risade mig, ett juridiskt dokument halvfullt ifyllt. Jag har arbetat så hårt för att hjälpa dig. Jag kontaktade 3 ställen. Det här är min favorit. Hon gav mig en glansig broschyr med leende seniorer och lätta övningar. Den heter Golden Sunset 24 sjundedelar. Vård, balanserad måltider, massor av aktiviteter, ett förgyllt fängelse, mer som. Jag klickade med tungan. Ser industriellt ut. Hon skrattade. Åh nej,
Väldigt modernt, väldigt bekvämt. Det bästa är att du inte behöver oroa dig för någonting. Du hanterar allt, tänkte jag. De ser också till att jag inte bara kan gå vart jag vill. Och hur ska jag betala? Måste vara dit. Lauren låg som om hon hade väntat på det. Här är del 2. Din mark är väldigt värdefull, mer än du tror. Hon tog fram flygfoton och en värdering. Sälj marken så kan du täcka avgifterna livet ut med pengar kvar för andra utgifter. Megan, mäklaren du träffade, värderar den till cirka $400,000. $400,000. Ungefär hälften av marknadsvärdet i ett hett utvecklingsområde. Jag visste det, Lauren. Det är för lågt för den platsen och storleken. Lauren stabiliserade sin praktiska ton. Man måste vara realistisk. Tomten har fortfarande bråte. Behöver saneras. Det finns dokumentproblem. Megan säger att det är rättvist med tanke på omständigheterna. Så bekvämt. Dokumentproblem dyker upp precis i tid för att pressa ner priset. Vem är köparen? Megan har redan en uppradad. En entreprenör planerar ett projekt. Allt koreograferat, en köpare, ett pris, en ny plats för mig och juridiska papper redo. Lauren, det är mycket. Ge mig några dagar till, förstås, men inte för länge. Megans klient tittar på andra tomter och Golden Sunset har en väntelista. Tidspress, det äldsta knepet för att tvinga fram en underskrift. Till slut drog Lauren fram det första pappret. Medan du funderar över det förberedde Utan och jag denna fullmakt för att göra det enklare. Du vet hur byråkrati är. Folk kommer att be om högar av pappersarbete. Skriv under här så tar jag hand om allt åt dig från markförsäljningen till försäkringen till vårdhemmet. Jag tittade rakt in i hennes ögon och log ett minsta leende. Den här gången skulle jag vara den som satte reglerna. Edward, allt detta måste vara dit. Jag har inte råd. Jag hade inte avslutat innan han lade sin hand över min, med låg och varm röst. För 5 år sedan, när din man dog, ville jag hjälpa till, men visste att du inte skulle acceptera det. Nu ger du ge mig chansen att göra det jag alltid velat. Ta hand om dig. De orden nådde den mjukaste platsen i mitt hjärta. Edward såg mig inte som en börda eller en plikt. Han såg den kapabla, stadiga kvinna jag alltid varit, som bara behövde en allierad i en ojämn strid. En sak till, Tina, jag måste säga det. Han pausade, sedan tydligt. Under alla dessa år har jag aldrig slutat tänka på dig. Inte utnyttjat ett svagt ögonblick, bara den enkla sanningen om en man som hade hållit tillbaka av respekt. Edward, började jag, men han lyfte en hand. Du behöver inte svara nu. Vet bara detta. Du är inte ensam, och du behöver aldrig vara ensam om du inte vill vara det. Medan Ralph skötte formaliteterna utförde Edward och jag den mest ömtåliga delen, vilket fick Lauren och Utan att tro att jag var precis som de ville, trasig och desperat. Jag bad Helen ringa Utan. Berätta för honom att du hittade mig i mycket dåligt skick. Gråter hela natten, förmodligen behöver ett vårdhem för att jag inte har råd med en lägenhet. Helen orolig. Varför säger det? Jag behöver att de ska tro att jag har kollapsat. Lita på mig. Taktiken fungerade bättre än jag förväntat mig. Den eftermiddagen ringde Utan. Mamma, Helen säger att du är illa ute. Lauren och jag pratade. Vi har ett sätt att hjälpa till. Jag uttryckte förtvivlan i rösten. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har inte pengar till hyran. Försäkringen tar en evighet. Lugn, mamma. Lauren hittade en lösning. Ett mycket solidt äldreboende, sjuksköterskor, aktiviteter, allt strukturerat, gyllene solnedgång, ett förgyllt fängelse. Grabben, jag vill inte åka dit. Jag vill bygga om mitt hus. Var realistisk, mamma. I din ålder kan du inte bo ensam. Att bygga om kostar en förmögenhet och du har det inte. Som om man kände till mina böcker som han och Lauren hade nått mina konton. Lauren säger att hon kan hantera pappersarbetet, sälja marken, hantera försäkringar, hitta den bästa anläggningen. Låt mig tänka. Okej, prata med Lauren imorgon. Hon har massor av idéer. Efter att jag lagt på tittade Edward på mig med äcklad blick. Det räcker, Tina. De brände inte bara ner ditt hus. De vill klä av dig och låsa in dig så att de inte kan stoppa dem. Den kvällen satt vi i trädgården och smuttade på vin. Varför hjälper du mig egentligen? Frågade jag.
Han tittade på den stjärnklara himlen. Jag beundrar ditt sinne, din envishet, din vänlighet. Jag står inte ut med att se din familj utnyttjade. Han kramade min hand. Jag är 70. Jag har mer pengar än jag kan spendera, men jag har aldrig gift mig eftersom ingen någonsin fått mig att känna som du gjorde då. Kanske ger edet mig en andra chans. Från den värmen växte beslutsamheten inom mig. Loren och Utan valde fel person. Till slut kramade Loren mig hårt som en ormspiral. Jag vet att det är svårt, men du kommer att se att det här är till det bästa. Du behöver inte oroa dig för någonting. Inga bekymmer, för jag skulle inte ha något att säga till om i mitt eget liv. Den eftermiddagen lämnade jag alla dokument till Edvard. Han gick igenom rad för rad med blicken hos någon som hade hanterat företagskontrakt i årtionden. Tina, det är värre än vi trodde. Vad ser du? För det första har värderingen sänkts. Din mark är minst $800,000, inte $400,000. För det andra, matchar Golden Sunsets avgifter i princip försäljningssumman. Du kommer inte att ha något kvar. För det tredje är den här fullmakten den farligaste. Den ger Loren full kontroll över att sälja marken, hantera pengarna, till och med fatta medicinska beslut. Du skulle i praktiken hamna under hennes förmynderskap. Han pekade på varje liten klausul, varje teknisk rad. Om jag inte skriver under, kolla det finstilta i broschyren. Det finns ett avsnitt om boende med kognitiv nedgång. Loren lägger grunden för att förklara dig omyndig. Hon har redan konsulterat en psykolog. Sedan kommer hon att hitta vittnen som säger att du betedde dig konstigt efter traumat. De kan begära en bedömning av förmågan. En perfekt plan. Om jag samarbetade skulle de frikänna mig juridiskt. Om jag gjorde motstånd skulle de frikänna mig omyndig och ändå frikänna mig. Men Loren hade fel. Jag var inte längre den naiva kvinnan från förr. Now I had resources, Alice, and I knew exactly what they were doing. Edvard, it's time they lay ned vid dig mässingvit. What do you intend to do? Sin the power of attorney. Started. Are you sura? Sura, but ILL sin till revisad version. Tings Loren von te notisen till it's too late. That night, Edvard and his attorney drafted on new power of attorney, och Edvard leden till Karl, but on new POA in the same form, notorised independently, vid klösa loving me tick petition till kautiv vid IT upon evidence of fraud and giving me to state tar right to revoke IT at any time. Loren tog IT ås checkmata, but I kneven 2 places. 2. On to signing day, Loren kulente i det här glä. She came vid Utan, dressed as IF for a ceremony. Me son vore to suited, given him for his birthday last year, but avoided me as. You're doing the right thing, Mom, han murmured. Loren checked to Poppers one last time, and already poured over to revised version all night and that Edvard's lawyer had made it flawless. To notari asked us required, do you understand what you're signing? Completely, I replied, sheeping the voice of a vånad woman. Loren placerade her hand on Utans shoulder, till gesture av a viner. I signed with a deliberately trembling hand. Loren snatched the stack. From now on, don't worry about anything. Tina. BLL handle everything. That afternoon, ville Loren and Utan celebrated. I oavsett Edvards house moving took the next phase. Ralph Khaled, I have very important news, the fire department concluded. Ocean accelerants found at multiple points, burnt patterns showing flammable chemicals. Anything else? Yes, vi polaria cameras. Utan and Loren entered your house the cray night before at a fire after 11 p.m. The camera captured your face clearly. De carried backs in and 2 hus later valkerat empty-handed. Edvard squeezed me and as Ralph played the video on his laptop. Clear as day. Me son and his wife snäaking in like Tibes, bringing what would burn down me home. That's more than enough to prosecute, Ralph sighed. And more. Their finance are collapsing over $250,000 in debt, credit cards, bank loans, even high interest lenders. That figure matches what they aimed to net after forcing a say of the land. This morning, 2 hus after you signed to POA, Loren åsett Megans office feeling to say paperwork.
But Lauren didn't know. That same morning, I went to the bank with Edward, moved all my savings to a new account she knew nothing about, and triggered the secret class into POA. Edward sa Tony filed motions asking to count to temporarily suspend to POA and would it based on fraud. The temporary stay took effect immediately. That evening, Lauren called, trilled. Wonderful news. Tina. The buyer accepted. VLL close next week. I will also held your spot at Golden Sunset. You can move in next month. She was scheduling me life week by week. Lauren, what if he signs me mind? Silence on the other end. Tina called, treating Tuna. Tina, you sing that to POA. You can sense your mind. I decided for you because it's best for you. And if you don't want to go to the facility, the doctor will have to evaluate your capacity. Helene says you're confessed, saying strange things about the fire. We're looking out for you. The final knocked treat had hoven itself. I asked softly, Lauren, are you treating me? No, I'm protecting you from yourself. I hung up. Edward looked at me and smiled. You just got her to confess on the phone. Oh. Per council's advice, all recordings, calls since yesterday were made in full compliance with state law. We have proof Lauren intended to use confession to control you and to forbid you from making decisions about your own life. The last piece had fallen into place. Ocean, financial fraud, the plan to declare me incapacitated, all backed by evidence. When do we act? Edward smiled. The smile that reminded me why ons failed submitting for him. Tomorrow, and they ran in for the biggest fuck of their lives. That night, he slept better than he had in Vex. Not because everything was over, but because justice stood right in front of me. Lauren and Utan had treated me like a helpless old woman. They burned me house, planned to steal all me money, wanted to lock me up for life, but they forgot the most important thing. The woman they tried to destroy had ons built a life from nothing, had worked, had lain to fight, and now would remain them i am. The next morning down at Claras if the universe itself knev it oss the day of justice. Lauren summoned everyone to the notaris office to Sinterland sail. She arrived elevit Utan and Megan. Of 5 minutes later, I hov up feigning the fragility of a defeated woman. The black dress I vore to mi husbands funeral, med most comfortable hus, a small bavas if I had nothing left but sheeping. Lauren looked at me, that familiar, pants mila. Tina, great you made it. Today is a very important day for your future. Lauren smirked in. The notaris office. She didn't know Edward was parked outside with Ralph, waiting for me signal. She also didn't know that Tony had submitted all the evidence to the authorities. Lauren's perfect day was about to turn into a nightmare. Good morning, Lauren. Good morning, Utan. Utan leaned in to kiss me shake, a traitor's kiss. He had once been me well old, but today, seeing him prepare to rob his mother, he understood. Long ago, we had stopped being me son and had become his wife's accomplice. Megan spread the filets on the notaris desk. The land sale contract, the transfer forms, bank documents stating Lauren would receive the money as my legal representative. Tina, just sing here, and here. She pointed out the little X marks. Are you sure this price is fair? I fake one last hesitation. Lauren stiffened slightly. Mom, we've been over this. Megan is a professional. She knows what she's doing. $400, 000 for suckarlarielutsons. Utan cut in with the condescension had leaned from his wife. You have to trust us. We're looking out for your future. For me future, me aning locking me in a nushing home and sweeping up me assets. I picked up the pen, pretending tapsing just as me phone rang, the prayer and fit signal with Edward. Sorry, important call from the benefits office at the hospital where me husband worked. I spoke loudly enough for everyone to hear. I'm sorry. What? The official valuation of the loot is $800,
$000 miljoner summon submitted falsified documents. Lauren blanked. Megan smilade. Ethan stared at me, confessed. Lauren reared to grab the phone. Tina, you confessed. No, Lauren. For the first time in months, I see everything clearly. The door open. Edvard valkade in vitral fan two officers. They presented a code-signed arrest warrant and a seisure report for the related förlorade. Lauren stepped back as if she seen a ghost. Who are you? Security. Edvard was calm. I'm Edvard. Miss Tina's attorney has filed the case. We're here to stop a fraud. What fraud? Ethan tried to look clueless. Mom, what's happening? Ralph stacked a tick evidence file top to sale papers. Miss Lauren, you're being detained on charges of arson, real estate fraud, and attempted swindler. We have video of you and Mr. Ethan entering Miss Tina's house the night before the fire. Forensic samples of accelerants and call recordings in which you threatened to use incapacity to strip the victim's rights. Ethan collapsed into a chair. Mom, I didn't know Lauren. You did. I said to him in a voice they never used with him. You stood there when me house burned. You stood there when you slammed the door in me face. You stood with Ever Leah. Lauren said it was for your good. You were confessed. You were unsafe living alone. And you believed it because it was convenient for you. Lauren longed for the door. The officers blocked her and handcuffed her. She glared at me venomous. I'll prove you're crazy. Nu van believes a senile old woman. The problem, Lauren, I replied, is that no one believes you anymore. Edvard took me hand in front of everyone. Are you okay, Tina? I'm very okay. Ville the police led Lauren away. Megan frantically insisted she was just following procedure. Ethan held his head and cried like a child. Mom, forgive me. I didn't think it would go this far. Ethan, you burned your mother's house. No, Lauren, you signed. You were complicit. You forced to believe her. The decision was yours. I satt som I eies var level with his like when he was little. For 35 years, I put you before everything. I worked, sacrificed, and saved for your future. I know, Mom. No. If you knew, you would never have agreed to strip me of me home, me dignity, me freedom. He cried harder, but he had cried en of these past weeks. Now it was me son's turn to face consequence. Will you forgive me? Forgiveness is summating you in. It's not a free gift. You have a lot to do before we can talk about that. Edvard helped me tell me it. Och utsida Helen was waiting. She had come to stand with me on this hard day. And do you feel free? For the first time in talking months, I feel light. That evening, Edvard took me to a lovely restaurant in Utan. We raised a glass to justice, truth, and new beginnings. What will you do now? I'll rebuild me house exactly the way I want. And what about us? I looked into the eyes of the man who had appeared like a guardian right when I needed him most. Edvard, I am 66. I don't have time for games or obligations. If we're together, it's because we truly want to build something beautiful. He squeezed my hand. I waited a decade for this chance. I want to vaste it. A year later, I sat in the garden of my new home, sipping chamomile tea and watching the sunrise pour gold over the mountains. This house isn't like the old one. Smaller, brighter, with the windows. Every room designed for what he truly needed this dag of life. Edvard was still asleep. He moved in 6 months ago after a proposal right here in the garden among the hydrangeas. I planted in memory of me late husband. Vi didn't make a behov of it. Just 2 groven people who sing to share the rest of life with honesty and respect. Lauren received 8 years in prison for arson and fraud. Ethan got 5 years with the possibility of parole for cooperating with the investigation. I visited him for the first 5 months, but every time he blamed me if you'd been more flexible. The last time I said, Lena was right. You're selfish.
You only think of yourself. That sentence hurt for our 5 days, not because ite was true, but because ite confirmed what he knev. Me son host to stand with his wife to end. He stopped going. Till old Lutsul for its true price, over $1 million. 3 independent appraisal firms and MLS comparables all gave a range from $800,000 to over $1 million. Along with the insurance payout after the assessment and the investments Edward helped diversify, I have financial security for the rest of my life. More important than money, I have peace. Helen comes for loans every Tuesday. Our friendship is deeper now because we understand. We men at this age must look at for one another. Helen doesn't ask about Utan, and I'm grateful for that. Some wounds need time. Reporting them only keeps them bleeding. Me doorbell rarely rings. This morning, I had ite and so was strange. Corinne to drive by. Edward woke up and went to the door with me. Behind the glass stood a young woman of about 25, brown hair, blue eyes exactly like to see me family. In her arms was a baby boy about 6 months old. Ite was Alexandra Utan's doctor, me granddaughter. I hadn't seen her in 2 years. Back then, Lauren was jealous. And after the wedding, she practically cut off contact. During the trial, Alexandra didn't show up. She disappeared from our lives. Grandma, she said when he opened the door, her voice exactly like Utan's when he was little. May I come in? I want you to meet me. Edward squeezed me hand gently reminding me of the right to the side who enters me life. A lesson I remember clearly from this past year. Why now? Because he needed the time to understand everything and because he wanted to know we don't agree with what they did. You never had a plan. Alexandra lowered her head. I knew me mom told a lot about your house, that you were too old to live alone, but I didn't think they'd good at far. Why didn't you want me? I was afraid. It was easier to believe in me mom meant well. Her honesty moved me. Alexandra didn't make excuses or shift blame. She admitted she forced the easy way. I understand your fear, I said slowly. But that silence cost me home, me safety, me trust in me and family. I know, and I don't dare ask you to forgive me right away. I just want to start over if you will let me. I looked at the baby in Alexandra's arms, pink-shaked, peaceful, like Utan as on a bone. What's his name? EMTT, named after his grandpa. I opened the door wieder. Come in, Alexandra. We'll start with a cup of tea. Alexandra named her son EMTT after his grandpa. His father is no longer in our lives, she sighed softly. I decided to rise Emmet on me own, a single mom like you were on your own for so long after you were widowed. A young woman carrying her child and fasting to old with almost no support from family. Where are you living? I asked. A small apartment near Denton. I work at an accounting office accounting to work I ons lover and very med Edward. Edward leaned over and whispered in my ear. It's your call, Tina, but remember children aren't to blame for adults' mistakes. I was right. EMTT bears no blame for what Utan and Lauren did. And Alexandra, took she didn't defend me when she called her, did not directly take part in the betrayal. Come in, I said, till looked straight at Alexandra. But understand this clearly. This home is my refuge, the place where I found calm after everything. If you want back into me life, it can only be with absolute honesty, no secrets, no divided loyalties. I promise. Alexandra nodded. Alexandra carried Thin and Edward made coffee. We sat in the living room the first time in 2 years my granddaughter had been in her grandmother's home. Emmet woke and began to cry. By reflex, he held at me arms. Strangely, the Muslim memory of our grandmother returned instantly ons in me arms. EMTT calmed, warmth blooming across my chest. Grandma, can you tell me what really happened? Alexandra asked. That and Lauren told me one were home, but after the trial, I knew they lead. For nearly an hour, I told her everything. Lauren's manipulations, the arson, the night the door slammed in me face.
Alexandra credet the hardest part, especially when he said he realized my son had helped destroy his mother's life. Do you think that can sense? I don't know. And it's no longer your grandmother's responsibility to help him change. He has too husted himself. And me. Do you think he can air your trust again? I looked at the young woman who raised me blood, raising her child alone, brave enough to come back after 2 years of silence. I think you were already started. You came here, told the truth, and brought EMTT so he called me at him. That means more than you think. From that day, Alexandra came every Sunday. EMTT grev fast, he says brighter ed svek. Edward formed a strange bond with the little boy. Some intimacy of them in the garden. Edward reading EMTT listening with the total focus only Bob's have. Last month, Alexandra asked, Grandma, can EMTT and spend Christmas with you? For the first time in years, someone asked to be with me on an important day because they wanted to, not out of duty. That Christmas was beautifully rara. Edward roasted turkey. I made vanilla butterschoka. Alexandra brukte gifts for everyone. Emmet loved the boxes and ribbons more than the toys. We looked at his mischievous little tricks. Night fell, and after Alexandra left, Edward and I sat in the garden looking at the stars. Are you happy? He asked. Happy? I answered without hesitation, but a different skin than before. Back then, my happiness depended on making others happy. Now, it rests on being at peace with myself. Edward kissed me forehead gently, a tenderness that reminds me every day why it's what starting over at 66. This morning, as I wrote in my funnel about a year of rebuilding, I knäv my story isn't rara. There are many women my age treated by their families as burdens who have lost what they built over decades of work and sacrifice. But I also know there is always hope. It's never too late to reclaim your life, to set boundaries, to whose we deserves a place in your world. Lauren and Utan told they had broken me, that I also weak woman without money, without options. They were wrong. It didn't just survive a betrayal. I found a better life on the other side of the pine. Now when I watch the sunrise from my garden, I don't think about what I lost. I think about what I reclaimed. Dignity, freedom, and to believe that I deserve a real love at any stage of life. Utan will be eligible for parole next year. I don't know if he'll try to contact me. If he does, I am ready for that conversation. But I am no longer the woman I was 2 years ago. I am stronger, clearer, and most of all, I will learn to put myself first. EMTT is bubbling in his crib, and Edward has just woken up. It's time to begin another day into life I built from the ashes, a life that is entirely mine. Too close to the story, perhaps what lingers isn't just the pain of the slammed hud, but the moment a woman calmly stood up, redrev her boundaries, and chose to leave herself first. Family is where we hope to be sheltered, but also where we must learn to say enough to protect our dignity. Love is not control or to excuse for your own good, but respect for each other's freedom and a willingness to own our shoes. Unforgiveness, if it comes, begins only when the truth is faced and when we hope because I'm truly makes it right. Personally, I think the biggest lesson is this. Mature happiness isn't about pleasing everyone, but about the peace that comes from being honest with yourself. Looking at a rebuilt home, or for a teeny grandchild, and a late blooming friendship that become love, we see that behind the ashes, there is always a sunrise. What about you? If you were in Tina's place, how would you rather have to lean between forgiveness and self-respect, between holding on and letting go? Share your thoughts in the comments so we can learn from and lift each other up. If you rather take healing, strength-filled stories like this, follow along so you won't miss the next chapter. Thank you for staying to the end. Wishing you a peaceful evening.